hej på er. Välkomna till Filmfönstret på Göteborgs filmfestival, som ju är här i NK-huset då, som ni ju förstår då. Vi har ett 40-tal programpunkter under de här 10 dagarna med blandade gäster, filmare, artister och så musiker kvällstid. Supermycket, superroliga grejer faktiskt. Filmfönstret är ju samarbete mellan Göteborgs Göteborg Filmfestival och Volvo Cars då. Så det är därför står massa nya fräscha Volvo-bilar där, och vi har även en bil inne på NK som man kan provköra om man vill. Skitkul. Jag tycker vi sätter igång med programmet direkt. Med mig så har jag alltså dagens första gäst, som är Saga Bäcker. Superspännande. Guldbaggevinnaren. I framtiden. Snart kanske Grammisvinnare. Ja. Men det är ju inte för att tala om guldbagge. Eller ja, det kommer vi att prata om också. Du är här med din regidebut Fuck Girls, som kommer ha premiär ikväll. Ikväll. Vilken tid var det? Jag tror jag är så osäker. Jag har det program. Säger det sen. Min producent får kolla upp exakt tid, men det tar lite senare. Först och främst, hur känns det? Det känns bra. Det är så här, nu kommer domen. Är det då? Ja, men så här, vi har inte sett det på stor duk innan med rätt ljud liksom, så det är första gången för alla typ. Kommer hela gänget här? De flesta kommer nog här. Ni är tre personer, tre huvudkaraktärer. Ja, två av oss kommer vara här ikväll. Sen kommer även personer som har gjort musik och klippt och varit med och filmat. Så vi är ett stort gäng. Ni är ett stort gäng. Kommer vara här. Skulle du kunna berätta för publiken vad filmen handlar om? Filmen handlar om tre personer som är väldigt trötta på fysiskt, verbalt och sexuellt våld. Och deras liv präglas av det dagligen. Så det går väl till en viss gräns där de känner att nej, vi tänker inte stå ut med det här. Och ta tillbaka kontrollen helt enkelt på ett väldigt så här visuellt och surrealistiskt sätt. Precis. Man kanske inte ska avslöja för mycket där, eller? Nej. Det låter, ni får se den sen. Jag har ju haft den stora turen att redan få se den, och den är väldigt, väldigt fin. Tack. Vad är det för känslor du vill förmedla med denna film? En känsla av hopp. Det är väl det som jag tänkte, grundtanken varför jag ville göra det. Sen ville väl jag skapa någonting visuellt utmanande. Då mina favoritfilmer som jag har liksom som så här inspiration är väldigt så här formbrytande och väldigt så här kreativa i sitt sätt att berätta. Så jag ville väl utmana mig själv via hur man kan berätta saker visuellt. Men bara för att förklara, det handlar om tre transpersoner som jag ser, åtminstone en person av dem blir sexuellt utnyttjad, och så samtalar de om hur det är att bli utnyttjad liksom. Det är en ganska brutal film på det sättet. Öppen och brutal. Ja, nej men jag vill ju jobba liksom, den är ju halvt dokumentär kan man säga. Det är ju en hybriddokumentär, för att allting som vi pratar om, första delen i filmen är en dialogscen som är en, man kan säga att det är dokumentärt, för allt det vi pratar om är improviserat helt fritt utefter vad vi ville prata om just då. Och det var väl därför också jag har valt liksom att använda både mig, Heidi och Ivy, och de båda är också med i tv-serien Tjejer som oss som gick på SVT. Så det var väl där genom vi lärde känna varandra och gjorde det här tillsammans. För båda de och jag har erfarenhet av sexuellt våld och fysiskt och verbalt våld. Liksom. Men de är inte skådespelare? Nej. To be, de är väl lite som jag. De jobbar med nya projekt också faktiskt. Okay. Så de kommer vara med i annat. Ja, så att via den här SVT-dokumentären så har de... Och ja, du var väl redan inne i filmens värld liksom. De har dragits in där och nu är ni inne i, vad ska man säga, i
Vet du, tvättmaskinen? Ja, gud ja. Centrifugan. Jag vet att Heidi är på väg ner nu med buss till Göteborg. Så hon kommer vara här ikväll. Men hon kommer också spela in en annan film i veckan. Eller nu under helgen. Jaha. I Göteborg. Okej, men vadå? Så det här, du har rullat igång lite grann. Det är ju 15 minuter. Det är så det brukar bli, tänker jag. 15 minuters kort. Film som ingår i ett kortfilmspaket som heter Svenska kortfilmen 3 på, som går på Kapitol 17.30 kan jag ju starkt rekommendera. Oj, det är lite, det är snart. Ja, snart. Börjar du bli nervös nu eller? Nej. Men lite sådär premiärnervis ska man väl ha. Det är ju din regidebut då. Ja. Ja, men alltså, det är nog, jag är inte så nervös, det är mer pirrigt. Alltså, det är kul att liksom, såhär, visa mitt verk för andra. Men är det inte lika pirrigt att sitta här framför massa människor och så går det 1000 pers utanför på gatan? Nej. Ja, nej, nej. Alltså det var inte meningen att stressa. Men jag tycker det, men det är så, det är mitt jobb eller så. Det är en del av min vardag, men, tänker jag. För du är ju som regissör självlärd. Har jag förstått. Och visuellt sett så är det ju en väldigt bra film. Alltså hade det, jag kanske hade filmat med en liksom mobilkamera eller någonting liksom. Alltså, hur har du lärt dig det här? Det är ju att jag samarbetar med och regisserar tillsammans med Kristoffer Nilsson. Mm. Som tyvärr inte kunde komma hit. Han skulle också varit med. Han kommer om några timmar. Han har jobbat väldigt mycket med musikvideo. Okay. Så att han är ju liksom filmare och regissör när det kommer till musikvideo. Så det här är hans första kortfilm också. Och jag tror väl att hela det, jag tror att filmbranschen borde ta efter musikvideobranschen mycket mer, för de ligger 10 steg framför. Du behöver shape up liksom. Ja, faktiskt, de vågar mycket mer än vad bara film. Men vad, okej, okay. Vi har den här ganska så här halvdokumentära, ganska självutlämnande kortfilmen. Vad vill du att den ska ta dig liksom, eller ta vägen? Jag är bara glad att vi gjorde den på något sätt. Det är ju så här, ja, men lite mer än ett år sedan så skulle jag varit med i en musikvideo som Kristoffer skulle filma och spela in. Sen passade inte det in i vårt schema. Så att vi bestämde oss att göra en kortfilm istället. Så att jag tänker att det som inte blir av leder till någonting annat. Eller så här. Ja, förhoppningsvis. Men jag skulle jättegärna vilja jobba med musikvideo i framtiden. Jag skulle jättegärna vilja regissera och göra det. Sen jobbar jag nu på ett kommande projekt. Ja, kan du berätta lite mer om det? Vi vet inte så jättemycket än. Alltså, först tänkte jag bara en kort film, men nu kanske det kommer utvecklas till en lång film. Så vi är så här. Ja. Man vet aldrig med mig. Jag tänkte så här, någon form av så här bokstavskombination har jag som är till min fördel. Ja. Ja, okej. Okay. Annars brukar det vara som så här att en långfilm blir en kortfilm istället om man har några bokstäver för många. Säger mina fördomar. Nej. Jag är också en sån person som inte, jag låter inte någonting begränsa mig. Eller jag tänker så här, jag vet inte om jag är bra på någonting förrän jag har provat det. All right, så nästa jag provar någonting. Men du, okej. Det är såklart, vi har ju kortfilmer som visas här nu. Men, men då kanske, det är lite kanske som en musiker att när skivan är släppt så kan man gå på nästa projekt. Ja. Det här då som kanske blir en långfilm, kan du berätta lite mer om vad den kommer att kanske handla om i så fall? Jag vill att, alltså jag gillar ju så här surrealism och blandat med realism. Okay. Så att någonting åt det hållet, men mycket mer så här visuellt utmanande än vad Fuck Girls är. Mm. Nu är det väl bara jag och du i det här rummet som har sett Fuck Girls. Ja. Men om du skulle kunna liksom mer konkretisera vad det skulle kunna vara i så fall. Jag gillar att jobba med ljus liksom. Mm. Jag gillar så här neon ljus liksom. Vi har även så här, vi har spelat in i skogen på natten med så här mycket lampor och mycket så här rökmaskiner. Det låter jävligt coolt. Och det, men så jag ser ju inga begränsningar, så då vill jag så här, ah, men det ska komma upp
det ska komma upp händer ur jorden. Så då fick vi liksom bygga upp den här skogen inne i en studio. På ett bord med hål i. Så fick det ligga 11 personer under det och stricka upp händer. Så att så här, jag ser ju inga begränsningar med någonting. Får jag en fix idé så måste vi lösa den på något sätt. Det låter ju skitkul. Ja, och jag tror så här, därför är jag så glad också att jag liksom inte har gått någon skola eller liksom... Ja, just det. Icke stöpt i form. Ja, men jag tror att det kan begränsa också. Och sen har man inte idéerna från början så kan man plugga hur mycket som helst. Idéerna kommer inte komma i alla fall. Tänker jag. Alltså, det så finns det ju... När jag gick på universitetet så... Nej, men det finns ju absolut diskussioner att man blir stöpt i form och sådär. Men vi kanske ska backa bandet lite grann då. Och du fick ju... Jag lyssnade på ditt sommarprat som var superbra, som jag starkt kan rekommendera för alla. Och där pratade du om när du sökte till den här filmen. Förlåt, det är så mycket... Någonting måste gå sönder. Ja. Du hade läst boken som är förlagan. Ja. Och du såg, alltså nu bara refererar jag till vad du sa där, som jag tror du får rätta mig om jag kommer ihåg fel här. Men du läste boken och såg att den skulle bli film och kände att jag måste ha den rollen. Mm. Stämmer detta? Mm. Och kan du bara berätta, vad gör man då? Liksom? För jag menar, jag har ju läst så här Batman skitmånga gånger, bara, jag måste ha Batman-rollen, men jag har ju liksom inte lyckats med det. Men jag tänker att dels var väl det fördel att det var en öppen casting som lades ut på nätet. Mm. Annars, normalt sett är ju... Jag tror att svensk film skjuter sig själv i foten när de har stängda castingar som bara är för personer i branschen. Jag personligen kommer inte vilja jobba med professionella skådisar. Ytterst här bara i enstaka fall, tänker jag. I alla fall i mina egna produktioner, för att jag vill ha... jag tycker så här att... amatörskådisar eller vad man ska säga. Jag vet inte, det går att använda det så mycket mer. Jag gillar ju liksom att arbeta med improvisation och egna erfarenheter och att försöka vara någon annan genom att vara sig själv. Och det är lite svårt med lärda skådisar kanske. Men har du aldrig något liksom, du känner, har aldrig något så här dåligt självförtroende jämfört med de som har utbildning och sådär, skådespelarna? Nej, men jag tänker att de jag vill jobba med, eller så här, jag vill att folk ska vilja jobba med mig för att de tycker att jag är bra, inte för att jag går i skola eller har gått en speciell skola eller så här. Nej, men jag tänker som skådis liksom, om man ska hamna på en teaterscen liksom och så har man Sven Wollter liksom står bredvid. Och... Jag jobbar inte med teater. Nej, men jag tänker så att... Nej, men då får man får väl lita på regissörer och liksom lita på att de har valt mig för att jag är bra. Liksom. Sen får man göra det bästa av situationen. Men kan vi inte gå tillbaka lite grann till den här öppna auditionen för den här filmen? Det måste väl ändå ha varit ganska nervöst. Liksom. Det låter ju ganska filmiskt i sig, måste jag säga också. Men det var faktiskt inte nervöst. Jag gick bara in och bara körde. Jag tror också det har med så här min bokstavskombination. Att, nej men jag bara kastar mig ut i grejer och så gör jag det typ bara. Livet är för kort för att ha dåligt samvete typ. Eller dålig självförtroende. Ja, dåligt samvete. Ja, det är det också. jag bara gör. Nej, men jag Freud tänker liksom att så här... Nej, men att folk kanske är lite för... Men jag vet inte, att man kanske måste bryta sina egna mönster för att utvecklas på något sätt. Sen är det väl alltid bra att gå utanför sin comfort zone, liksom att vara lite obekväm. Det är väl ganska bra. Man lär sig ganska mycket av sig själv av att vara liksom i pressade situationer eller prova på nya saker som man kanske inte visste att man kunde. Men känner du, för det var ju definitivt en sån situation. Liksom, hur såg ditt liv ut just då när du bestämde dig för att satsa på filmen liksom? Jag var nog bara så här ung, naiv, jävligt förbannad. För det var mycket så här aggression i mitt liv. Men mycket så här frustration och... Men så tänker jag att... det är bara att göra, tänker jag. Jag kan inte få mer... Eller så här, i värsta fall får jag ju bara ett nej. Ja. Men har ditt liv... Okej, så här då. Har ditt liv förändrats efter att du fick den här guldbaggen? Både och. Okej.
Alltså, ja, det har ju lett till andra grejer, men ändå, jag är fortfarande samma person, liksom, tänker jag. Och det är ju bara en... Men de flesta som jag pratar med som får priset, alltså, det betyder inte så jättemycket för deras karriär heller. Eller så här, det betyder inte, alltså, det är ett jättestort filmpris och det betyder jättemycket. Och, den är fina på väggen. Ja, den står på golvet faktiskt. Det är inte lite jobbigt dammsuga runt den här jävla insekten. Nej, men alltså, det är väl klart att det är en stor grej. Och det, sen är det ju, alltså, det är en tuff bransch att jobba i alla fall. Kan du försörja på film? Nej. Vad ser, liksom, hur betalar du hyran? Jag jobbar extra och jobbar med andra grejer. Nej, men det är, alltså, det är en ganska svår grej, liksom. För att det är svårt att få pengar, och så ska man ha producenter, och så, ja, det ska det vara folk som tror på projekt. Hur finansierar du det här, den här kortfilmen Fuck Girl som går ikväll? Vi fick lite stöd på 35 000 av Film i Skåne. Mm. Avslag från resten. Så vi har gjort allting på 35. Det är ju ganska bra jobb. Alla har jobbat gratis och har varit slutkörda, men det gick. Ja. Och sen så... Så jag har bevisat så här att det går att göra film utan ekonomi, liksom. Sen går det väl inte långa loppet, liksom. Eller det är synd. Ja, absolut, men å andra sidan, nu kanske det är så att det här leder till nästa grej, liksom, förhoppningsvis. Ja, jag tänker det. Och hur har du löst den finansieringsbiten till kommande projekt då? Det får vi se. Vi har inte löst det, kommit så långt än. Vi har bara en liten idé, vi har inte skrivit manus eller någonting än. Man träffar ju inte så många sådär, vad ska man säga, feta filmare. Nej. Men okej, okay. Göteborgs filmfestival. Vad tror du här? Vad tror du? Nu är vi ju här, liksom, och det är liksom tusentals filmare och regissörer och sånt där. Vad tror du det kan? Tror du kan den här festivalen kan hjälpa dig någonting på vägen? Men jag tänker att det är alltid så här. Jag har ju fått otroligt mycket bra kontakter när jag har varit på filmfestivaler, liksom. Framförallt har jag funnit nya vänner över hela världen. Så det är ju så här. Det finns alltid någon i någon världsdel man kan höra av sig till om man ska resa dit och typ hänga. Och sen att man får otroligt mycket personer så här i sin omgivning som man kan rådfråga om grejer, som har kunskaper om olika ämnen. Så att det är så här, vi hjälper varandra och vi stöttar varandra i alla projekt, typ. För du åkte ju runt ganska mycket med din film. Var det 40-tal länder? Den gick upp i 40-tal ändå, tror jag. Mm. Vi var runt lite. Vi var i New York. Jag var i Kanada helt själv. Det var väldigt intressant att vara någonstans själv så långt hemifrån. Kanada är ju lite som Sverige, va? Ja, men ja, faktiskt. Det är väldigt likt. Var det Toronto filmfestival, va? Ja. Superstor filmfestival. Ja, fast jag tror att det var deras HBTQ-filmsfestival, så den är lite mindre. Okej, okay. men ändå stor. Ja, den var stor. En intressant sak som du också tog upp i sommarpratet, i och med att du fick... Du talar om att du fått mycket mejl om folk som har funderat på självmordstankar och så vidare, transpersoner. Mm. Men att filmen har hjälpt dem mycket. Mm. Får du fortfarande det? Ja. Alltså, jag hittade... Det finns ju en mapp på Facebook med mail som lägger sig i en annan mapp. Ja, just en sån här other map. Ja, jag missade ett par. Jag upptäckte ju den typ för ett år sedan. Okay. Och jag hade över 150 mail där. Skojar du med mig? Jag har inte vågat gå in där igen. Jag fick så här jättemycket av. Ja, jag fattar. Jag är så här, jag är jättenoga på att svara verkligen alla. Mm. Och jag höll på att få så här panik. Så här. Shit, jag bara, om jag ska svara på alla de här så kommer jag gå in i väggen. Så jag har lämnat den mappen där nu. Alltså, Det där är ju också lite grann som när räkningarna kommer, liksom, från kronofogden, och man bara skickar in dem under sängen. Ja. Okej, okay, ja, men en vacker dag. Jag får otroligt mycket så här... fortfarande faktiskt. Men det är fortfarande folk som stannar på stan. Och... Men vad skriver de och säger de? De säger oftast bara tack. Eller så här, bara fortsätt med det arbete du gör. Typ. Men liksom, känner du dig som en talesperson för transrörelsen? Man kan prata. Nej, det går inte vara det, tänker jag. Nej. Det går inte vara det för någonting. Sen jobbar jag oftast med frågor som rör de grejerna och tycker att det är, liksom, det är viktiga frågor som ligger mig varmt om hjärtat. Suicidprevention?
Ja, absolut. Du var ambassadör... Ja, för Suicide Zero, som är en organisation. Kan du berätta lite grann om det? Det är en organisation som inte som fungerar som en hjälporganisation på det sättet, utan det är mer att de går in och pratar med beslutsfattare att försöka ändra politiker och folk som sitter på makten att få in suicidprevention som en del av arbetet i kommuner, landsting, i hela Sverige liksom. Men då, är det, då pratar vi generellt, då är det inte bara HBTQ-tema? Nej, då utan... är det generellt, ja. Hur går det arbetet? Nu har jag varit ambassadör där i snart 2 år, något sånt. Ja. Och det är jättemycket som har hänt på de här 2 åren. Så vi märker verkligen att det går, det är skillnad och det blir bättre liksom. Kommuner börjar få liksom in så här suicidplaner, hur de ska liksom, hur de kan arbeta dem aktivt med i kommuner och i landsting liksom. Och fan, spännande. Att det, så här, hjälpcenter startas upp i kommuner liksom efter att vi har varit och pratat. Ja, grymt. Spännande, det får vi, ska vi undersöka mer om efteråt. Ja. Om vi går tillbaka till filmens värld. Ja. Så, alltså, det har ju varit en viss tematik kring, eller liksom i dina filmer och sommarprat och sådär, och det handlar om identiteten, att vara transperson och hur det är att växa upp som det. Ja. Finns det liksom, kommer det, vad är det, det är ditt tema liksom, eller har du, men liksom, har du fler teman, hur tänker du kring det här? Nej, men jag tror att jag känner mig inte färdig med att berätta om vissa grejer. Så att jag kommer nog köra på det jag känner att jag är tvungen att berätta först. Så kommer jag. Jag tycker att allting som har med identitet att göra är väldigt intressant, för det gör så mycket med oss liksom. Det kan ju vara allt vad man identifierar sig med liksom. Jag tror att dina liksom, vilka, nej, med dina filmer, vilka vill du att ska vara mottagarna av dina filmer? Alltså jag tror ju inte på det här med smal, med kommersiell film eller så här. Jag gillar inte kommersiell film särskilt mycket liksom. Det är därför jag aldrig går på bio typ. För att jag tycker filmen är för dålig eller så här. Det är ytterst så här små biografer som tar upp lite smalare filmer som kan vara intressant att se på tycker jag. Men jag tänker så att filmer anses vara smala. Alltså, jag tycker att alla kan se alla filmer, tänker jag. Ja, men hur, men smal film har ju svårare att nå ut, liksom. Så är det. Ja, men sen också kortfilmen. Alltså, det är jättetråkigt, för det finns ju inga plattformar för det. Eller så här. Det är ingen som går får se en kortfilm på bio. Det är ju lite svårt. De som går på typ kortfilmsdagar, eller om det visas som förfilm till andra filmer. Så kortfilm är väl lite så här underskattad, liksom. Men det är ju lite som noveller liksom. Mm. Noveller är grymma. Men jag, alltså, det här är min bara tanke och åsikt. Eller åsikt, men jag tänker att nu när alla är så stressade och man håller på med sina mobiltelefoner och det är så jävla högt tempo, så tänker jag att det är grymt med till exempel noveller på bussen, kortfilm på YouTube liksom. Alltså, jag tror att det finns ett, jag tror att det kan, ändå kan finnas ett litet sug liksom för det korta formatet. Ja, men det märker man ju också liksom med hela, men med hela skamhysterin nu. Skam är ju liksom, det är ju inte en tv-serie, det är ju en hemsida med klipp som kommer upp varje dag. Och det är vad folk typ klarar av att ta in typ. Och hela det konceptet funkar jättebra, och det är ju därför det har blivit stort liksom. Kan så du, korta har... format är nog bra, tänker jag. Men då du sett Skam, har du någon, kan du ta någon inspiration från den tv-serien på något sätt? Alltså det är antingen formatmässigt sätt eller handlingen? Ja, men jag tänker att jag tycker Skam är jättebra. Det är ju så här, nyskapande och väldigt bra. Så att jag tror att så här, film och tv behöver lära sig väldigt mycket, tänker jag. Eller de här gamla rävarna i gamet börjar ju dö ut, eller vad? Såhär dinosaur. Ja, men såhär. Det funkar inte att ha såhär sexistiska grejer längre, liksom. Eller såhär. Nej, det funkar inte. Det är såhär, det är förlegat och gammalt. Det kommer något nytt. Jo, men det kommer ju alltid nya grejer. Men jag menar, sen så är ju sådana som vi blir också cementerade, liksom. Och sen får vi bytas ut. Mm.
Men okej, okay. Smalfilm och allting. Har du kollat någonting du ska se på årets filmfestival? Nej, jag fick inte sett någonting. Jag kom precis hit. Okej, okay, men du åkte väl en tågresa från Stockholm, va? Ja, det var. Jag lyssnade på poddar. Okej, okay. Ja, jag ska inte. Det är ingen skuldbeläggande här. Du har gott om tid. Jag vet att du vill kanske någon i publiken, vi pratade lite om att promenera förut. Har vi några powerwalka? Har vi något snabbt powerwalk-tips här omkring? Är det någon som har några frågor från publiken? Ja, en liten grej där. Vi pratar om olika sätt att ta till sig film. Ja? Man kan ju låna på biblioteket. Det finns faktiskt väldigt mycket smala filmer. Folkets Bio är ju ett producent som gör mycket bra film. Jag är en storätare och DVD lite gammal gubbe kanske. Det är ett bra sätt att man kan få tips på biblioteket vad man söker efter och om man vill vara lite nischad och lite smalare så här. Biblioteket är grymt. Det finns skitmycket bra på biblioteket. Saga, har du något mer du vill säga till publiken och till Göteborg? Inte vad jag kommer på. Skönt att vara tillbaks. It's good to have you here. Ja. Yeah. Då är det faktiskt så att då är samtalet, det vanliga filmsamtalet mellan mig och Saga är över här. Men nu kommer det nästa programpunkt som kommer om en liten stund som också kommer bli fruktansvärt spännande, för att då spelar vi in Linda Spåmans podcast. Och så Linda har en ganska populär, eller väldigt populär podcast där hon spår gäster och samtalar utifrån det. Så vi tar en liten paus och så återkommer vi om en liten stund. Ja. Linda ska spå Saga alltså. Ja, det är det som är. Ja, jag lämnar faktiskt över ordet till Linda. Ja, och vi är en podcast som spår människor helt oprofessionellt. Och ni kanske är helt nya för det här konceptet. Och det är inget att vara rädd för. Vår gäst är Saga Bäcker som precis var gäst här också. Så att, vi måste fråga dig ändå för poddens skull vem du är, brukar vi fråga först. Oj, det var en väldigt så här existentiell fråga. Jag är skådis och allkonstnär och nu regissör kan man säga. Och filmskapare. Mm-hmm. Vi har premiär ikväll på min kortfilm Fuck Girls. Och den kan alla gå på? Ja, den kan man gå. Den har premiär ikväll. Och är du nervös? Mer pirrig. Ska bli väldigt skoj att... Är det första gången en publik kommer se den här filmen? Ja, och det är första gången jag själv får se den på stor duk. Mm-hmm. Med rätt ljud. Men är det, jag såg någon sån här SVT Play TV-serie med dig. Är det den som i den, vad heter den? Ja, det är en liten teaser där när vi... Var ju men med är det den filmen som du pratar om? Ja, precis. De var med när vi spelade in... Så det är ett litet klipp där. Så då blev, för jag tänkte att det kändes som i den här tv-serien, jag vet inte om någon annan har sett den, men då kändes det som att du var inte helt säker på att det skulle bli någonting. Eller du var inte helt... Jo, alltså... Eller det var som att du ville göra den. Vi visste inte hur lång tid det skulle ta bara. Nej. Ja, och det var ju, vi spelade in då förra sommaren. Då också SVT tjejer som oss spelades in. Nu, ett halvår senare, har vi premiär. Mm. Men har du något nytt projekt sen då? När man har gjort en film, börjar man på ny? Ja, vi har precis börjat spåna lite på nya idéer. Jag skriver på min debutroman också. Aldrig en lugn stund. Handlar boken om dig? Nej, det är en fiktion. Sen, jag tror inte att några författare bara skriver om andra. Eller så här. Men jag tror att en del av sig själv alltid kommer med liksom. Jag gör ju serieromaner och då handlar det ju bara om en själv. Eller? Men man försöker att det inte ska handla om en själv. Men jag har hört att den första boken handlar om en själv och andra boken. Jag tror nog att debutromanen hos folk är nog den mest ärliga texten kanske man skriver. Jag har hört det i alla fall. Har du bokkontrakt då? Inte än. Men jag har förlagskontakt. Är inte det samma sak? Så länge inte papper är påskrivna. Har du fått pengar av någon? Nej. Nej. Men jag skulle gärna ge ut en bok med dig, tänker jag. Eller om jag var ett förlag. Det känns som att du är en väldigt spännande människa. Mm. Men den här podden handlar ju om magi då. Och vi säger kanske magiskt alldeles för ofta i podden. Tycker du att vi ska hitta ett annat ord? Nej.
Vi får överanvända det. Så, men du sa alldeles nyss innan här att du var en väldigt spirituell människa. Eller att, vill du utveckla det? Du sa det till mig i och för sig och nu så berättar jag det för alla. Men jag tror inte att saker och ting bara händer. Jag tror att saker och ting faktiskt har en mening. Är det när man tror på ödet då? Nej, men eller här, inte ödet, vad är det? Men jag tror ju... Men jag tror att saker och ting har sin tid och man får vad man förtjänar. Karma. Sen tror jag lite så här änglavakt. Att folk skyddar en och man... Men du är inte sån som typ på Instagram när du har mycket konflikter lägger upp så här karma, kommer tillbaka. Sådana hämndmänniskor. Nej, jag såg inte... Jag får så här lite panik av folk som har så här carpe diem på väggen hemma. Jag blir lite stressad av sådana grejer. Men det är lite obehagligt. Men jag tänkte på, jag tänker ofta att på Instagram eller sociala medier så när människor har konflikter så lägger de gärna upp sådana här karma, det kommer komma tillbaka till dig. Och ofta är konflikt, nej. Nej, men jag tror att jag har nog utvecklats tillräckligt mycket att jag... Hämnd är inte så intressant längre för mig. Även om jag är skorpion så har jag börjat så här släppa på det. Eller så här, jag vill inte folk något ont. Innan kanske tidigare, när jag var yngre, liksom, så då ville jag så här. Jag hoppas alla de dör typ som har gjort mig ont. Nu är det snarare att jag hoppas att de har det jättebra och att de har utvecklats och mår bra liksom. Det var fint. Det känns här vuxet. Men det var intressant att du sa att du var skorpion då. Eller är astrologi något som du tror på? Ja. Absolut. Kan man använda det tycker du i vardagen? Ja, men jag tror det. Det är för mycket som stämmer in, i alla fall på mig. Jag tror jättemycket på astrologi och jag tycker också att allt stämmer. Ja, nej, men allt stämmer faktiskt. Skorpionen är obehaglig. Ja, vi är det. Ja, jag vet. Men vem ska skorpionen träffa? Så här, i vilket stjärntecken passar skorpionen ihop med? Andra skorpioner tror jag. Jaha. Kräftor, eller för, det är väl ändå lite så man använder astrologi, tänker jag, för att hitta, eller i kärlek mest. Ja, men sen tror inte jag på det heller. Nej, så här. Jag faller ofta för vattumän som är min motsats typ, eller så här. Man inte passar. Jag träffade två vattumän igår. Jag var på den här filmfestivalinvigningen och då var de ett par som var vattumän. Vattumän passar ihop med varandra. Men vattumän ska man akta sig för. Så länge man inte vattumän själv. Ja. Då blir det bra. Opålitliga. Men självständiga. Men finns det något mer drag som du har som skorpion? Men jag tänker så här, svartsjuka, hämndlyst har jag varit väldigt mycket i mitt liv innan. Jag har väl väldigt mycket så här, haft mörka tankar i mitt liv. Mycket hemligheter. Men är du inte så gammal, tänker jag? Eller är det, känns som att du är en ung människa? Ja, jag precis fyllt 28. Det är ju ungt. Ja, det får jag inte. Så man vet ju inte vad som... Du kan ju bli... jättemycket skorpion sen. Men jag känner ändå... Skorpion det är jag. Men i det här programmet då så får man dra tre kort och ett i tarotkortleken. Och då är ett kort i förflutna och ett i nuet och sen ett för framtiden. Ja. Ja, och så pratar vi lite om varje sak då. Känner du dig redo? Ja. Om inte vår redaktör tycker något. Nej, jag tycker vi kör på det här. Vi gör det. Ja. Och nu, vi har så dåligt bord här så nu sitter ni kan inte se riktigt. Men vi på något sätt får vi... visuellt skapa något så alla kan se. Och det här är första kortet, det är då det förflutna. Har du lämnat det förflutna? Det vet man aldrig, tänker jag. Nej. Det är det här då. Jag vill tänka att det är så här, i så här modern psykologi ska man alltid liksom, man ska vara i nuet och det förflutna är ett bagage. Nej, men jag tror att det förflutna ger mig så pass mycket i nuet och i framtiden att jag inte vill lämna det heller. Jag tänker att det är som inspiration, att det är perspektiv som jag är tvungen att ta med mig. Eller det är ändå en lärdom som jag faktiskt kan använda mig av i nuet och inför framtiden. Så att lämna det förflutna tror inte jag är så bra. För då gör man kanske om samma misstag igen. Det var vist.
Men ditt kort för det förflutna är inblandning. Och det ser ut så här. Då kan man beskriva det då för publiken. Det är ett ganska smärtsamt kort. Det är knivar då som går in i varandra. Och det är väldigt mycket konflikt. Men framförallt kan det ju vara en inre konflikt. Ja. Här får ni nu fritt. Nej, men jag tänker väl, jag har väl haft det jättetufft i mitt liv. Dels alltså, i mitt eget sökande efter mig själv och min så här, könsidentitet. Liksom. Att det tog mig 19 år innan jag vågade komma ut inför min omgivning. Och det tycker du att det var lång tid? Eller kort tid? Eller? Nej, det finns ju folk som aldrig hitta sig själva. Eller men jag tänker även om man eller hur förvirrad man än är eller hur vanlig man än är så lever man, eller jag vet inte, det kan ta så lång tid innan. Jag tror aldrig att man hittar sig själv riktigt, man är ju alltid i ständig utveckling, tänker jag. Utvecklas man inte längre, då kan man ge upp, tänker jag. Det var så här att vi utvecklas hela tiden, vi lär oss nya saker varje dag och när du ser det här kortet då, vad tänker du på något särskilt eller väcker det någon? Ja, men det väcker väldigt mycket så här, tänker jag. För att jag har haft ett stort bagage, tänker jag. Det har varit mycket så här psykisk ohälsa, jag har skadat mig själv på otroligt många sätt. Det kanske är de här knivarna är då, den här slags självskadebeteende? Ja, men jag har ju haft alla möjliga självskadebeteenden. Jag har ju så här, ätstörningar, använt sex som självskadebeteende, skurit mig, alkohol, droger. Ja, så det, men var det en hemlighet också, tänker jag? Att... Nej. För så här, det fanns väl varningssignaler där man kunde se de grejerna, tänker jag. Just det, för jag läste, jag tror att du tyckte också att man skulle kunna ha sett detta om, i skolan, eller... Ja, nej, men det borde man. Så någon borde blandat sig i kanske i ditt liv tidigare? Ja, jag tänker liksom så här, om man går i mössa och vinterkläder mitt i sommaren när det är 30 grader varmt, helt svartklädd och har sönderskurna armar, tycker jag att kanske någon borde sett det. I alla fall om man jobbar inom skolväsendet. Men just, jag tänkte på självskadebeteende. Jag har också hållit på väldigt mycket med självskadebeteende när jag var tonåring. Men det var ju som en egen hemlighet också. Jag tänker att jag skulle inte vilja att någon såg det. Eller så här, det här med att man går med långa armar i sommar. Eller, men var det som en längtan? Som men jag tror att man döljer det ganska bra. Tror jag. Man lär sig att ljuga också för sin omgivning. För det var ju som... Men jag blev expert på att ljuga. Hittade på saker. Men varför var det viktigt då? Vad ville du upprätthålla? Var det någon slags fasad då kring dig själv? Eller jag menar, om du både ville att de skulle upptäcka detta? Och... Men på något sätt så tänker jag liksom att jag hade liksom inte kontroll över saker i mitt liv. Och att självskadebeteendet blev min kontroll. Där kunde jag liksom ha kontroll över hur mycket jag åt eller hur mycket jag skar mig eller hur mycket jag drack. När man egentligen inte har det, utan det är liksom en falsk trygghet man har. Tänker jag. Så det blir så här, jag blev expert på att ljuga. Så det är bra att jag blev skådis. Eller så här. Visste du att du ville bli skådespelare när du... Eller? Nej, jag har alltid så här varit teaterapa hemma. Liksom. Alltid gillat så här. Film har ju varit ett av de största intressena i hela mitt liv. Men jag tror väl också så här att det är väl lite så här jantelagergrejen att man ska inte tro något i Sverige. Och nu bara, nej fuck it, jag bara kan bli vad jag vill om jag bara kastar mig ut och gör det typ. Men det är lite som att du har skapat dig själv då? Det var som jag pratade med jättemycket vänner nu på senare tid. Att jag har gjort upp med mig själv så många gånger. Eller jag var tvungen att förlåta mig själv och liksom jobba med mig själv så pass många gånger att... Jag är inte rädd för att göra jobbiga grejer heller. För att jag tänker att vi måste bearbeta och jobba med oss själva hela tiden. Så då är det liksom, det är en vardag. Det låter helt som en vattuman, tycker jag. Men... Jag bor ju med vattuman. Jag kanske påverkas. Men det är fria då, du kan ändra. Men tror du kommer ändra det igen då?
Ja, men just nu är jag så här i mitt liv där jag så här, jag vet inte riktigt, jag vill för mycket att jag inte riktigt vet vad det är jag vill. Så här, jag vill prova på massa olika saker. Jag tror att jag kommer hitta det jag känner är det jag vill fortsätta med. Och som jag känner nu är mitt skrivande betyder allt för mig. Så att jag tror väl liksom att ja, skrivandet är väl någonting som jag kommer fortsätta hålla fast vid. Men arbetar du snabbt eller långsamt? Jag är nog jättesnabb. Mm, jag tänkte det, eftersom jag tittar på den här tv-serien och så nu kommer din film här och så. Mm. Men jag tänker att jag jobbar nog väldigt fort. Men jag vet inte om det kanske är för att jag innan har så här inte vetat hur lång tid man har kvar eller så här. Så då vill jag göra allting väldigt fort. Sen att jag är liksom en idéspruta liksom. Jag kan få så här, jag kommer ihåg liksom alltså från att det att jag var liten så när man fick så här uppgifter i skolan bara, ni får de här tre nyckelorden, skriv nu en dikt om det här eller liksom skriv en novell om det här. Och det blir så här, jag kan ju komma på 5 noveller liksom inom loppet på 5 minuter med de tre orden som är helt olika liksom. Så att idéer är det ju ingen brist på. Nej, men du, men innan du blev liksom den, för nu känns det som att du är effektiv och lever mycket och gör mycket saker. Mm. Nu när du liksom var i ditt självskadebeteende den perioden blir jag ändå nyfiken på. Eller var du en tillbakadragen människa eller? Jag tror att jag blev det. Mm. Eller jag var väl det under ytan. Jag kunde verka väldigt så här utåt. Men det kanske hade med alkoholen och sådana grejer att göra. Att jag var väldigt utåt, fast ändå visste ingen någonting om mig egentligen. Att det var också bara en fasad. Alltså jag har aldrig varit ensam, jag har alltid haft vänner runt omkring mig. Men jag har inte varit den liksom som har haft alla. Och det tar väl tid alltså för mig att släppa in folk. Och de jag väl släpper jag in helt. Mm. Men har du kvar vänner från förr då? Eller, som från, eller det känns som att när man liksom förnyar sig själv så kan man också lämna människor bakom sig och... Ja, men det tror jag är en sån naturlig del av människors liv. Men det som jag också... Fast när man, jag tänker växer upp i småstad så känns det som att man ska vara vän med alla man känner. Man blir det, alltså, alla har ju någon koppling med någon liksom, i mindre städer. Men jag tänker så här, vissa försvinner naturligt ur ens liv. Om man inte bor på samma ställe eller någon flyttar utomlands och någon bara var man kanske inte särskilt bra vän med egentligen heller, så att den bara försvinner liksom så här naturligt. Accepterade människor du hade då i din omgivning din förändring? Ja, de flesta har väl gjort det. Vissa har inte gjort det. Och de har jag ju också tagit bort ur mitt liv liksom. Men det är också som jag har tänkt på väldigt mycket nu liksom, att jag känner inte särskilt mycket sorg även om jag liksom inte har kontakt med folk liksom, så känner jag liksom att jag har ändå alltid kvar minnen av personer, och minnen kan man inte ta bort, eller man kan inte ta bort, man kan liksom inte ersätta minnen av personer, så även om man avslutar någonting skitdåligt så kommer det ändå finnas bra minnen kvar ändå av den personen. Verkar så god hela tiden. Förlåtande, ja, det, och bär på minnen. Det är en utveckling kan jag säga. Det är väldigt lång... Det har tagit mig väldigt lång tid att liksom se saker ur det här synsättet. Liksom att det bara föder negativitet om jag är negativ. Går du i terapi? Nej. Nej. Men jag tror att jag går i terapi hos mig själv. Just nu har jag börjat gå väldigt mycket. Jag går ju så här typ över 3 timmar per dag. Vi har slutat röka nu också precis. Så det är så här, jag är tvungen att bearbeta saker. Men du verkar trevlig då. Jag tänker att man slutar röka, verkar så stingsliga, men du... Lite, alltså lite så är man ju. Mm. Jag känner så här, jag blir lätt röstlös. Lever du upp lite nu så här nu när du är så här på... Nu ska du vara här och representera dig själv också. Och vara som en trevlig människa. Nej, alltså... Nej, jag skulle nog aldrig låtsas vara trevlig om jag inte känner att jag vill vara trevlig eller så här. Jag är inte så bra på så här
slicka röv liksom, alltså så här, att försöka ställa mig in hos folk liksom, eller så här, det är inte min grej. Vi spelade in ett avsnitt igår som handlade om integritet. Vad är det du tänkte på? Nu läser vi varandras tankar också, det är inte klokt. Nej, men då var Christian Antle här och han pratade om, vi frågade att han var sponsrad. Kanske jag tyckte att det var nej, jag tyckte inte det var dåligt. Men han sa att han var sponsrad av ett företag för pengar då, för att han behövde leva. Men det är något annat då. Att man måste vara trevlig för som konstnär, ja, tänker jag. Men jag är väl en trevlig person, okay, tänker jag. Ja. Faktiskt. Men jag är också en sån, jag ser inte skillnad på människa och människa. Därför är jag så här trevlig mot folk typ. Om inte det är svin jag möter, för då är jag inte trevlig liksom. Men nu känner inte jag det, men jag tänker att min uppfattning av det verkar vara att du är så här kompromisslös och du har gått din egen väg och jag tänker att får du mycket människor, jag tänker att de söker sig till dig lite också, eller vilsna människor. Men jag tror så här typ att personer som är typ av samma skrot och korn liksom söker sig, alltså man dras till varandra. Det är man så, är man på ett mingel, då brukar man oftast hamna så här med typ någon. Och så bara har man samma åsikt och typ kan stå och prata jättelänge. Så att man typ dras till personer. Min typ uppfattning är att om jag är på en plats så är alla andra på en annan plats. Eller ett annat rum eller så, men det är inte så för dig. Nej, jag brukar hitta så här ganska fort till personer jag märker så här att jag klickar med typ. Ja, nu måste vi... Nu är det nuet ju. Precis. Oj, ja. Ja, då går vi vidare in. Om inte du har något mer att säga om det här inblandningskortet. Du har lämnat det förflutna. Ja, fast det är ändå med mig hela tiden, tycker jag. Men det är ingen tung ryggsäck? Nej, jag har väl börjat förlåta mig själv. Mm. Så det är en tung ryggsäck som jag alltid kommer ha med mig, men... idag ser jag den som någonting, jag vänder det till någonting positivt som jag faktiskt kan använda i mitt eget liv liksom. Ja, nu, du vill att jag går vidare, men annars skulle jag vilja fråga lite om det här med att förlåta sig själv, för det tänker jag ofta på, att för jag förlåter också mig själv, men då har jag slutat med massa saker så att jag ska vara som en bättre människa. Men egentligen, när jag tänkte tillbaka på det, vad var mitt brott egentligen? Varför är man så hård mot sig själv? Det är en svår fråga. Nej, men jag tänker att nej, men ens hårdaste så här typ, man är hårdast mot sig själv hela tiden. Det är väl någonting man får jobba med, tänker jag. Vi tittar in i nuet. Ja, vi tittar in i nuet. Men du verkar ju ganska lycklig nu då. Ja, just det. Vi får se vad kortet säger. Ja. Kortet säger vetenskap. Och det är också ett ganska, det är ett ganska tråkigt kort, men det är också knivar. Men det handlar om att lära sig saker, tror jag. Eller att utveckla sig och bli bättre. Ja, men det känner jag ju nu. Mm. Jag så här, har slutat, slutat röka. Jag börjat motionera. Jag bearbetar saker från mitt gamla liv, liksom. Eller så här. Tidigare. Vad vill du lära dig? Är det något som du... Alltså det är massa grejer jag vill lära mig, tänker jag. Men just nu att jag i mitt liv så här, jag vet inte om jag är bra på någonting förrän jag provade. Och då provar jag allting, typ. För jag tänker så här, nu kan jag säga att jag är regissör också. Liksom. Nu har jag skrivit manus till den här kortfilmen och regisserat och... Jag har ingen utbildning, varken skådespelare eller filmutbildning, men det har gått ändå. Men är det en svår så här bransch att vara i om man inte har utbildning, eller är det hierarkiskt? Eller? Det finns ju hierarkier inom allt, tänker jag. Nej, men det finns väl alltid det, men jag tänker att jag låter inte det stoppa mig. Jag lär mig, jag är väldigt självlärd inom väldigt många olika grejer, liksom. Men att jag tror så pass mycket på det jag gör och det jag skapar att jag inte ser några hinder med det. Sen är det skittufft liksom ekonomiskt och känslomässigt också, för att det jag gör är väldigt utelämnande och väldigt... men så här, jag vet inte om jag kommer få
Jag kanske vet om först 10 år om jag kanske sa lite för mycket eller berättade för mycket eller jobbade för mycket med mig själv utåt. Liksom. Det vet inte jag, för det kanske kommer ett bakslag på det sen. Att jag känner att jag inte har någon integritet kvar eller att jag har gett liksom, att jag varit för personlig. Men jag tror att jag är ganska bra på att så här, jag kan vara personlig men jag är inte privat. Att jag försöker finna någon så bra balans däremellan. Mm. Sen vet jag inte om det går. Nej, men jag tänker att de sakerna som du pratar om är ändå viktiga och intressanta. Och, ja. Jag tänkte på en sak. Ja. Vetenskap, eller som regissör så jobbar man ju med vetenskapen. Man utforskar ju någonting. Mm. Det är liksom det som är regissörsyrket. Och vad är det du forskar i? Alltså det som jag ville göra liksom med den här, med min kortfilm, var liksom att dels har jag valt skådespelare som jag tycker har jättespännande historier personligt. Och det, jag vill ju alltid utforska grejer när jag skapar saker. För att då valde jag de här för att de är de och för att de har de erfarenheterna. Och det är ju halvt dokumentärt att de fick ju liksom så här fria händer att säga vad de ville, att reagera hur de vill och att vi skapar tillsammans. Och det är väl det som är mitt utforskande i det jag skapar. Likadant när jag skriver också. Att jag låter mina karaktärer göra grejer. Eller så här, låta saker och ting bara hända och utforska det. Så att det är väl något sätt så jag gillar att skapa. Att jag tycker det är tråkigt. Likadant, för jag föreläser väldigt mycket nu. Där jag berättar min, berättar om mitt liv och det jag skapar och min, mitt, mitt konstnärskap. Liksom. Och jag har aldrig förberett en föreläsning i hela mitt liv. Jag bara går dit som ett blankt papper och bara står och pratar i en timme. Och så får det gå som det går. Och det kan väl vara något så här. Dels ett sätt för att inte bli uttråkad, typ. Men också kanske en del av mitt självskadebeteende. Att jag får en kick av att inte veta vad som händer. Men du ser väldigt trygg och självsäker ut nu, så tänker att det känns som att du också tycker om att prata framför människor. Det måste jag säga, det har jag nog lärt mig. Jag har jättemycket scenskräck egentligen. Första gången jag stod på scen var Göteborg Filmfestival för 2 år sedan, tror jag. Nej, 3 år sedan måste det ha varit. När vi var öppningsfilm. Och det var första gången jag stod på scen. Framför 800 av branschens mest viktigaste och så personer. Och då var den ganska fulla också, var det så? Minns ja, det kanske vi var. Ja, det var nog alkoholen hjälpte nog där. Ja, men det tror jag hjälpte ganska mycket under den perioden. Men sen efter det, vi reste runt väldigt mycket på filmfestivaler och det var så här, jag hade inte pratat engelska på typ sen jag gick i skolan. Jag bara, gud, hur ska det här gå? Men det har gått bra och jag har lärt mig väldigt mycket liksom av att göra grejer. Jag är nog en väldigt så här, det spelar ingen roll hur mycket. Jag är nog mer en praktiskt lagd person som måste göra grejer och lära mig saker av att faktiskt göra dem istället för att läsa mig till det. Det funkar inte riktigt för mig. Men jag tycker kortet säger i alla fall att det kanske är så att du utbildar andra människor eller att du är en lärare. Eller erbjuder vetenskap. Ja, men det tror jag nog. Mm. För det tänker jag så här. Tillhör man en minoritet så får man ju hela tiden liksom utbilda sin omgivning och typ rätta om så folk säger fel och typ man får ta på sig den här rollen som att vara liksom så här samhällsinformatör. Och det är så mycket så här gratis föreläsningar man ger varje dag. Att jag hade varit miljonär om jag hade fått betalt för allt det man lär ut, tänker jag. Det pågår, men nu korten ljuger alltså inte, det är det vi skulle komma till. Nej, det stämmer. Du är en gratis. Jag kan ändå fatta kortet liksom. Men vi kanske tidsmässigt ska kasta oss in i framtiden. Ja. Vad drömmer de för framtiden?
Det är svårt. Lugn och ro, tror jag. Mm-hmm. Men jag tycker allt du har sagt verkar som att du inte vill ha lugn och ro. Ja, jag vet inte. Ska vi titta på kortet? Vi tittar på kortet. Mm. Det här blir det. Mm. Och då är det narren. Mm-hmm. Det är ju ett jättespännande kort. Du blir här nervös. Ja, nej men det kunde ju varit tornet och det hade varit tråkigt eller något annat. Men narren är en ung man kan man säga här med en narrmössa. Mm. Som, det är någon som ska påbörja en resa av något slag, en ny resa. Ja. Den här personen är väldigt utforskande och nyfiken. Mm. Och kan vara lite så hjärtlös och kall. Mm. Men den är på väg mot någonting. Ett väldigt tursamt kort. Men, men det kan handla om att gå sin egen väg. Mm. Följa sin instinkt. Nej, men jag tänker, ja, gud, alltså, det kan ju vara lite allt möjligt. Ja, precis, men det, så är det med alla kort. Ja. Det betyder ingenting egentligen. Nej. Eller, ja, jo, det gör det. Eller betyder allt. Det här är helt sant. Men det är men jag har ju mycket drömmar liksom. Mm. Nu har jag gjort min första kortfilm och jag vill göra otroligt många fler filmer och jag vill skådespela mer och jag vill skriva massa böcker. Alltså det är så här... men det kan ju vara så att när den har många vägar att gå på så här, och när man ska liksom ut på så många grejer som helst så kanske det inte, eller liksom det kan bli för många trådar på ett sätt. Ja, gud, alltså jag är så himla spretig. Jag är så himla dålig på att vara så här, ha självdisciplin. Så jag behöver så här, kanske göra en sak i taget, kanske. Mm. Det kan kanske handla om att välja en sak då och fortsätta på den vägen. Men den här vill gärna liksom bli vägsläpad på roliga saker. Nej, det känns som att jag bara måste välja mellan två olika grejer. Nej, det tror jag inte. Det är ett bra kort. Men det kan vara lite elakt kort. Det kan vara att du kanske ska träffa någon ung människa kanske. Eller ung som är i början av sin resa kanske. Mm. Men då skulle det kunna vara att den kommer såra dig eller något. Men är du lättsårad? Både och, tänker jag. Men jag är inte så här långsint heller, tror jag inte. Jag var nog där innan. Inte längre, tror jag inte. Men så här, är det någon... För att det tar väldigt lång tid innan jag släpper in folk i mitt liv. Och när jag väl gör det, om jag blir sviken av någon av dem, så gör det nog extra ont. För att det tog mig så lång tid att släppa in dem. Men jag väljer att tolka det lite som att det kan vara kärlek som kommer i din väg. Längtar du efter det? Eller befinner du dig i en relation? Eller är det viktigt för dig? Ja, jag tror att det i mitt liv har väl varit väldigt... Det har varit en otrolig trygghet att ha en person. Så, tänker jag. Som tvåsamhet, eller? Ja, jag är nog väldigt tvåsam, måste jag nog säga. Ja, men det är viktigt för mig. För att det finns så pass få personer i mitt liv som jag verkligen litar på. Och då betyder de väldigt mycket för mig. Tror du på kärlek? Ja, det gör jag. Ja. Det var ju hoppfullt. Ja. Men, sen kan det se väldigt mycket olika ut, tänker jag. Det finns ju kärlek till familj, kärlek till vänner, kärlek till en partner. Tänker du på något, Håkan? Jag har haft narren tidigare i något program. Och det är också en lurifax. Ja, precis. Men den är... Ja, det är en lurifax. Om jag är en lurifax, Vad är en lurifax? Jag har varit väldigt duktig på att ljuga. Eller flytta. Ja. Vet. Nej, jag tror inte att det är en lurifax faktiskt. Men också, narren kanske vara lite... blir. Ja, det kanske är det som kommer. Men jag tänker att narren kan vara lite egoistisk i sina val. Så här, att den, liksom, den har... Den, som du säger, han står mitt i solen. Så här, han vill vara gillar att vara i centrum. Och... Jag har lärt mig nu på senare tid att man får vara egocentrisk. Mm. Annars... Men det är ju lite tabu ändå i att vara egoistisk. Ja, gud, ja. Men jag tror att...
man måste nog vara lite det om man jobbar som konstnär och skapar grejer. Liksom att, om man inte är det så kan allting ta otroligt mycket längre tid. Det är därför allting har tagit väldigt lång tid för mig. För att jag inte har varit det. Så nu tänker jag så här, för att... men för att verkligen nå mina nästa mål så måste jag vara lite ego och kanske ta bort vissa grejer i mitt liv för att bara kunna lägga fokus på vissa grejer. Sen får folk tycka om det, att det är dumt om de vill det eller så här. För jag måste ändå göra det jag behöver för att kunna gå vidare till nästa steg. Som du inte riktigt berättade exakt vad det var då. Som vi skulle vilja veta i den här podden vad det är du ska göra. Nej, men jag tänker så, jag vill skapa mycket mer film, skriva mycket mer. Så att det handlar också om att ge mig själv tiden. Jag tar på mig väldigt mycket ansvar och jobbar med väldigt mycket så här samhällsfrågor. Att de grejerna kanske får ta lite mindre tid. Och att jag får faktiskt ge mig själv mer tid och mina kreativa. Du tänker att du slutar utbilda människor? Ja. Och vara dig själv? Ja. Närmast. Och jobba lite mer med min egen konst liksom. Det tyckte jag blev en bra avslutning på att du spådde dig själv nästan här. Ja. Men du, man får dra ett annat kort också. Ett slags turkort som du kan ha med dig i livet. Ja. Du får här då. Det är en annan kortlek. Och det, Håkan, du kan också skicka runt de andra korten till gästerna här som någon kanske vill. Får behålla det här kortet. Vad är det här? Och då är det kortet sinnlighet som är egentligen kvinnlighet kan man säga. Och det här är väldigt mycket kärlek i detta kortet. Det behöver jag. Det här kan du ha med dig. Lita på din kvinnliga list. Jag tror det står slynighet först. Det kanske kommer, det borde stå. Jag tänkte att man borde göra en annan. När jag har ritat den här kortleken och då kände jag mig att jag var tvungen att göra exakt som att det fanns här regler, men det finns ju inga regler egentligen någonsin i livet. Så då ska jag ett slynighetskort till dig i nästa kortlek. Ja. Nej. Är det någon som har några frågor kanske till Saga? Eller om sina kort? Jag tänkte faktiskt att det hade varit, om du har någon minut till, har du det eller? Ja, jag tänkte att det hade varit väldigt, väldigt roligt att höra om du har någon magisk upplevelse. Om du har varit med om någonting magiskt i ditt liv. Du tror ju på magi. Men finns det någon upplevelse som liksom är grunden till det? Nej, men jag tänker att det är mer så här typ känslor man kan få. Att jag stod väldigt nära min mormor till exempel som gick bort för några år sedan. Och jag kan känna liksom att hon är med mig och skyddar mig liksom. Väldigt mycket. Att ingenting är... Ja, bara så här rent allmänt. Ja. Några frågor kanske? Nej. Tack för att du kom hit. Tack själv. Och lycka till den idag. Ja. Ja.